Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf, del 12. Slutet. När Marit kom in i sovrummet där Adrian låg, flög fru Löwenskiöld upp ur stolen och ner på knä framför Marit. Marit, sa hon, glöm allt ont som hänt. Hjälp min son, Marit, hjälp honom. Du ska veta hur rädd jag har varit när generalen började gå igen här. Jag visste att han skulle vända sin vrede mot oss. Jag ville be dig om förlåtelse, Marit, men jag vågade inte. Jag trodde aldrig att du skulle kunna förlåta oss. Frun ska inte be mig om förlåtelse, sa Marit. Jag har kommit hit för fröken Spaks skull. Det är för hennes skull jag hjälper Adrian. Malvina förväntade sig att Marit nu skulle göra ett försök att väcka Adrian. Men istället bad Marit att de skulle samla ihop alla Adrians kläder, både de han hade nu och de han använde förr. Marit ville se allt, både strumpor och skjorta, både vante och luva. Alla hjälptes åt att samla ihop kläderna. Marit bredde ut kläderna på köksbordet och mumlade. Ett par för fötterna, ett par för händerna, en för kroppen. Jag behöver något för huvudet. Malvina pekade på de hattar och mössor som fanns. Nej, det ska vara något varmt och mjukt. Hade Adrian ingen toppluva? Malvina hade tänkt att spara toppluvan de hittade idag, som minne för all framtid. Men nu var hon tvungen att lämna den till Marit. Tack, fröken Spak. Nu behövs inget mer, sa Marit. Allt detta ska nu läggas i generalens grav. Malvina blev förtvivlad. Hur kan du tro att det ska hjälpa att lägga gammalt skräp hos generalen, frågade hon. Marit log mot henne och tog hennes hand. De vände ryggen åt de andra i rummet och ställde sig vid ett fönster. Där höll Marit upp Adrians luva och delade på trådarna i den stora tofsen. Hon sa inte ett ord, och inte Malvina heller. Dödsblek vände hon sig om. Malvina hade sett ringen som var insydd i luvans tofs. Nu är mitt arbete här klart, sa Marit. Se till att kläderna kommer ner i graven. Och så gick hon. Samtidigt kom doktorn fram till Hedeby. Det finns tyvärr inget jag kan göra, meddelade doktorn genast. Adrian har bara några timmar kvar att leva. Malvina funderade på hur hon skulle få baronen att öppna generalens grav. Hon kunde ju inte förråda Marit och berätta att ringen fanns i klädbyltet. Hon beslöt att utföra det på egen hand. På kvällen tog Malvina med klädbyltet till kyrkogården. Gud må hjälpa mig, tänkte hon. Bredvid graven stack ett huvud upp i ett litet hål. Det försvann snabbt igen. En råtta. Då fick Malvina en idé. Hon stack ner en gren i hålet. Råttorna hade grävt en gång rakt ner till graven. Hon tryckte med grenen och stötte emot något hårt. Det måste vara kistan. Malvina knöt hastigt upp klädbyltet och tog fram mössan. Hon trädde på den längst ut på grenen och tryckte den sakta ner i hålet. Plötsligt drogs allt ur hennes händer och sögs ner i hålet. Nu blev hon rädd och tryckte snabbt ner alla andra kläder i hålet. Sen sprang hon hemåt. Fröken Spak, var har du varit? Vi har väntat på dig, sa tjänstefolket när hon kom tillbaka. Är Adrian död? Frågade hon. Nej, han är inte död, sa de. Men berätta nu var du har varit. Malvina berättade om Marit och vad hon hade sagt. Baronen kom ut. Adrian mår verkligen bättre. Han vaknade för en stund sedan och hans första ord var: nu har generalen fått ringen.
Han vill absolut tala med fröken Spak, sa fru Löwensköld. De lät Malvina gå in ensam till Adrian. Adrian höll ut sina armar mot henne när hon kom. Jag vet att generalen har fått ringen och jag vet att det är frökens förtjänst. Malvina skrattade och grät i Adrians armar. Han kysste henne på pannan. Tack för att du räddade livet på mig, sa han. Jag kan aldrig tacka dig nog för detta. Det är också en annan som tackar fröken Spak, sa Adrian och höll fram en medaljong som han bar runt halsen. Där fanns ett litet foto av en ung flicka. Förutom mina föräldrar är du den första som får veta. Om några veckor kommer hon till Hedeby och då kan hon tacka dig personligen. Malvina neg och tackade Adrian för förtroendet. Hon hade så gärna velat säga att hon inte tänkte stanna på Hedeby för att hälsa hans fästmö välkommen. Men hon sansade sig. En fattig flicka visste bättre än att säga upp sig från en bra tjänst.